Det jag skulle vilja åstadkomma det är ju egentligen att minska behovet av sjukvård och sjukskrivning för patienter med artros. Hur kan vi göra för att människor ska lära sig att leva ett gott liv trots att man har ont i sina leder? Kan du tänka dig en ishockeyrink? Ja, isen kan faktiskt liknas både med en frisk och en sjuk led. Innan matchen börjar så är isen glänsande och blank och har låg friktion. Sen när man har spelat en stund och matchen har tagit vid. Då uppstår alla ojämnheter, hålbildningar och friktionen förändras. Det finns väldigt många människor som söker en quick fix. Och det är väl kanske inte så konstigt. Om man hade ett helt välfungerande knä igår och sedan så har man ett helt trasigt knä idag, så söker vi nu efter den snabba vägen tillbaka. I nuläget saknas medicinsk behandling mot artros. Men vad vi vet och de slutsatser vi har kunnat dra från våra forskningsresultat hittills, det är att motion och viktnedgång är två viktiga faktorer. Jag önskar och tror att vi har blivit ännu bättre på att hitta sjukdomarna tidigare och mer korrekt. Att ännu fler får ännu tidigare behandling och att fler av behandlingarna leder till en sån långvarig förbättring som man till och med kanske kan tänka att man upplever sig som botad från sjukdomen.